Om x är 2 och y är minus 2, vilket värde har då det här uttrycket? Ja Då får jag ersätta x med 2 och ersätta y med minus 2, räkna och se. Så Jag har då 3 och så sen har jag en 2 här i kvadrat. så Det blir multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Minus 5 multiplicerat med y som är minus 2 Så skriver jag det på det här sättet. 3 gånger 2 upphöjt till 2. 2 upphöjt till 2 är 4. Så här blir det 3 multiplicerat med 4. Och här har jag minus 5 multiplicerat med minus 2. Minus gånger minus blir plus. Så det här blir plus 10. 3 gånger 4 det är 12 adderat med 10. 12 adderat med 10 det är 22.